Vilka jag är taggade för idag? Alltså, ni vet jag pratade med mitt team innan. Idag kommer jag gå igenom någonting som uh, jag aldrig har gått igenom. Inte ens för mitt team faktiskt. Vi kommer prata om identitet, vi kommer prata om uh, vår, hur vår självbild formar vår verklighet och hur vi vill göra för att börja anpassa allting efter hur vi egentligen vill leva leva i den här friheten på våra egna villkor. Men ju mer och mer jag har börjat studera självbild, ändra min egen självbild, förändra alla mina resultat, desto mer börjar jag förstå vad det här betyder. Så Back minister Fuller, han som har sagt detta, han var, uh, han var väldigt mycket författare, arkitekt, han var uh, ekonom, han, han, han förstod, han, hade, han, han var, de kallar honom för vår tids Leonardo da Vinci, så han var han kunde en hel del om en hel del och well, han sa så so här han sa att you never change things by fighting the existing reality to change something you build a new model that makes the existing model obsolete så so, okej okay. så so, lotus goen puvan menar här han säger så här när han säger att you never change things by fighting existing reality så det är det de flesta människor gör så när jag När jag tänker tillbaka på hur jag gjorde tidigare. Det jag gjorde var att när jag tittade till exempel på mina resultat och mina omständigheter och det var någonting jag inte tyckte om. Det första jag började göra var att jag började göra motstånd för mina omständigheter. Och jag försökte förändra omständigheterna. Och jag missade hela poängen av att vänta. Jag försöker ändra mina resultat. Men det är mina resultat. Jag skapar ju resultatet. Borde inte jag då ändra det skaparen? istället för att ändra resultatet. Han säger, you never change things by fighting existing reality. Så du slåss inte mot din nuvarande inkomst eller din nuvarande situation, din nuvarande relation etc. Han säger to change something. Om du vill förändra någonting i din omgivning, han säger build a new model. Build a new model. Vad betyder build a new model? Han säger skapa en ny modell, skapa en ny självbild. Det är det man pratar om. Build a new model betyder skapa en ny programmering. That makes the existing model, absolut. Absolut betyder uråldrat. Så att när du skapar en ny självbild, den skriver över den gamla självbilden. När du skapar ett nytt mindset, det gamla mindsetet som har gett dig dina resultat, du försöker komma ifrån, det, blir, det är som att den avdunstar av sig själv. För att den får inte längre näring. Se, Bob Proctor lärde mig detta. Han sa att allting du ger energi till växer, sa han. Energi är som vatten. Om du tänker dig, om du tar en hink med vatten, okej, okay. Och, och, du, och, och du kastar den här hinken med vatten i din trädgård, säger vi. Vad kommer växa? Kommer blommor växa eller kommer ogräs växa? Vi vet ju att båda växer. För att vatten har ingen möjlighet att diskriminera. Det säger nej, inget ogräs, bara blommor. Allt växer ju. Så tänk, exakt så funkar det med, vår, med vårt fokus. Energi, det vi ger energi till är ju det vi ger uppmärksamhet. Det vi ger uppmärksamhet till växer. Bra och dåligt, sånt finns inte för vårt undermedvetna. Det växer, allting växer, för att det får energi. Så han säger, build a new model. Den makes the existing obsolete. Så om du skapar en ny bild av dig och ger den näring så kommer den växa. Den kommer ta rot, blomma ut och måla dina omständigheter. Och den gamla, den dör. Varför dör den? För att den får inte längre näring. Om du inte kastar hinken med vatten i trädgården och du bara eh, vattnar dina blommor, då kommer du märka att det är mycket mindre ogräs som kommer växa. Okej, okay. nu var det en metafor. Ogräs växer på grund av regn och andra saker. Men det han säger här, han säger att om du försöker ändra dina resultat, gör inte motstånd för dina resultat. Dina resultat är en reflektion av din inre modell. Det är som att du tittar i spegelbilden och du ser en röd tröja i spegelbilden. Och du försöker, du slår sönder spegelbilden för att du vill ha en grön tröja. Du vet ju att spegelbilden gör ingenting. Spegelbilden bara reflekterar den tröjan du har på dig. Om du byter tröja så ändras ju spegelbilden. Och det är det han säger här. Han säger, slåss inte mot omständigheter. Slåss inte mot situationer, resultat. Utan om du vill ha nya omständigheter, nya resultat, ny inkomst, ny, ny vikt, ny relation, ny livsstil. Skapa modellen inom dig så att reflektionen, för att våra resultat är ju bara reflektion. Det vi pratade om igår. Reflektion av vad som händer inom oss. Alltså vår programmering. Igår pratade vi om sinnet. Sinnet och kroppen. Om du tänker på det. Vi har vårt medvetna och vårt undermedvetna. Så ser ju alla vi ut nu. Vi har vårt medvetna. Vi kan tänka, vi kan välja, vi kan avvisa alla de här sakerna. Vi kan skapa med vårt medvetna. Och vårt undermedvetna är ju där vår programmering finns. Så vårt undermedvetna är det som styr och ställer nästan allting vi gör. Nästan allt vi säger, valen vi gör, besluten vi tar. Det kommer från vårt undermedvetna. Nästan all vår vakna tid. Så, så ser vi ut nu. Men vi har inte alltid sett ut så här. Sen när, vi, när vi föddes så såg vi ut så här. Mellan de, man bruk, jag brukar säga de första sju åren, de här kritiska åldern som de kallar det för. Okay? Det, är där, det är där egentligen det mesta av hur vi tänker och gör och ser och eh, um, um, vår uppfattning om vilka vi är om världen, relationer, pengar, alla de det mesta från den åldern. Okay? Du laddar ner, som du ser, du har inte den övre delen för att du har inte utvecklat ditt medvetna så du kan inte tänka. Så till exempel när du är två år gammal, du har inte förmågan att välja. Och det är därför till exempel om du föds i en familj där det pratas språken ett, du får med dig det. Okay. Så jag pratar fler språk än ett. Jag pratar fyra språk. Jag kan inte ta, jag kan bara ta cred, yeah. kanske för svenskan. Det har jag lärt mig själv. Det andra har jag bara fått på köpet. Varför fick jag det på köpet? Ja, för att jag hade ingen möjlighet att säga nej, jag ska inte lära mig. Så det du exponeras för bara tankas ner. Det är som en dator. Dator, när du väl laddar ner det finns där. Du har bara ett undermedvetna, så det är som en kopp som är bara öppen. Som en svamp som bara drar allting. Och det är därför barn har mycket, mycket lättare att lära sig saker och ting. Och för vuxna tar det längre tid, för att vuxna behöver mycket repetition och barn behöver knappt någon repetition. För att när det undermedvetna är öppet och det finns inget medvetna som puttar ut idéer, det undermedvetna tar ju in allting för att precis som vi pratade om igår, det undermedvetna har ju inte förmågan att avvisa. Det måste ju acceptera. Bra, och dåligt, det måste acceptera. Så vi laddar ner alla de här sakerna från vår omgivning och sen när vi kom upp till efter 7, 8, 9 så har vi utvecklat vårt medvetna. Och när vårt medvetna är väl utvecklat, nu kan vi tänka nu kan vi välja. Men här är ju grejen. Vår programmering är ju redan satt. Vår självbild är ju redan satt. Så vad är det som händer under de första åren? Jo, det som händer är att du får ju, du får ju för dig vem du är. Alltså du, du, under de första sju åren man skulle kunna säga att du får en uppfattning om vem du är och hur du bör bära dig åt. Det är egentligen vad som händer under de första åren. Och det är som vi pratade om igår, om du köper en dator som, som, inte ha, som inte har några program installerade, datorn kan inte göra någonting. Och det är därför naturen har valt att vi föds in undermedvetna helt öppet och vi tankar ner allting och efter det nu kan vi fungera. Nu har vi... För att om du tänker på det, om du inte har någon programmering överhuvudtaget, vad är det du ska vara medveten om? Om du inte har, någon, om du inte har någonting, då finns det ingenting att vara medveten om. Så när du väl har din bild av dig själv, uppfattningen om vem du är, okej? Okay? Och självbilden är ju en gigantisk del och det är det vi kommer fokusera på idag. För att självbilden är ju din... Det, det är din uppfattning om vilken typ av person du är, var du hör hemma, i världen, var du hör hemma med bland andra människor, var du hör hemma när det kommer till din inkomst, var du hör hemma när det kommer till hur du ser ut, hur du lever ditt liv, etc. Så de sakerna är direkt reflektioner av bilden du håller om dig. Alltså vad du tycker att du är värdig av, vad du tror att du är kapabel, de sakerna. Okay? När du uppgraderar din bild av dig själv, alla dina resultat uppgraderas i relation till bilden. Så, och jag ska poängtera det, om du uppgraderar din självbild när det kommer till din kropp, det garanterar inte en tiodubblad inkomst, men det det garanterar är en högre förståelse av vad som är möjligt för dig och det ger momentum så att du kan ta med det momentumet och skapa en högre inkomst eller en bättre relation etc. För att du börjar se, wow, om jag ändrar min bild av mig, allting verkar ändras av sig själv nästan. Det är som att, nästan, som att det bara händer. Okej? Okay? Och det är detta backminister Fuller pratar om när han säger att om du vill förändra ditt liv, försök inte förändra resultaten. Ändra det som skapar resultaten, alltså det som, det som får dig att attrahera till dig resultaten. Ändra det som får dig att attrahera till dig samma relation. Ändra det som får dig att attrahera till samma typ av jobb med samma typ av kollegor, samma typ av inkomst, etc. etc. Ändra det. Du behöver inte försöka förändra dina kollegor eller kontrollera din eh, fru eller din man. Du behöver inte försöka kontrollera någonting där ute och förändra och slåss mot det. Släpp det, gå in och fråga hur vill du ha det. När du börjar ändra det, det där ute tar alltid hand om sig själv. Precis som spegelbilden. Okay? Men se, vi har inte lärt oss detta. Så de första 25 åren, skulle jag väl säga, försökte jag ändra saker där ute för att jag fattar inte detta. Och det är också det som gör att du får för dig att du måste jobba hårt. För att om du ska om du ska förändra dina resultat, om du ska förändra saker där ute, det är viljestyrka, det är kontroll, det är försöka hålla fast vid saker och ting. Allting måste bli som, som du har tänkt. Om det inte blir som du har tänkt, då fallerar allting och du är konstant ängslig och orolig beroende på hur mycket kontroll det är. Det var någon som skrev igår i, i chatten, uh, någonting med, men ska man inte vara i kontroll? Uh, läste jag. Det är en jättebra fråga. Och här är svaret på det. Du ska alltid vara i kontroll över dina känslor. Inte kontrollera saker utanför dig. För att det enda vi kan kontrollera är vår attityd, våra tankar. Vi kan inte kontrollera andra människor. Bästa fall kan vi influera dem. Men vi kan inte kontrollera dem. Du kan inte kontrollera situationer. Men du kan kontrollera hur, vilken respons du ger till saker och ting. Det vill vi vara fullkomligt kontroll över.